Tänk dig att du har åkt tåg och bil. Öppen lastbil. Många timmar. I svår kyla. Stående inklämd bland en hop okända människor. Ingen har utrymme att röra sig. Ingen vet vart man är på väg. Nej, ingen. Hopfösta. Ingen vet vart man ska. Ingen vet något. Alla skrämda. Ovissheten skrämmer. Vart är man på väg? Det har gått rykten. Fasansfulla rykten. Om utrensning. Utrotning av judar. Människor. Sådana som du. Och jag. Om gasning av människor. Om massmord. Fast de vill man ju inte tro på. De kan man bara inte tro på. Nu vill de bara komma iväg därifrån. Om de orkar stå på benen, ja. Fötterna har domnat. Det är iskallt. Det luktar. Det stinker. Ja, skräcken luktar. Skräcken. Och urin och avföring. Inga toaletter. Ingen mat på många timmar. Inget vatten. Och små barn. Små barn som väsnas. Vuxna som skriker, som gråter. Ungdomar, nyss barn, som bönar och ber. Vädjar, hotar. De som orkar, ja. Förtvivlan mest. Och hunger. Och törst. Ingen hjälp att få. Brännande törst. Så är man framme. Du ska av. Snabba på. Du är den lilla polska byn Szemno. Det här är Szemno av idag. Stora fält, träd, en kyrka, små gråa hus. En oansenlig by kan tyckas. Snart glömd, säger många. Men byn har en förfärande historia som inte får glömmas. I Szemno i Polen uppförde tyskarna sitt första förintelseläger för judar. Den första transporten hit skedde den 8 december 1941. SS-löjtnanten Rolf Heiner Höppner vid SS-ledningen hade skickat ett brev till Adolf Eichmann i Berlin där han föreslog olika åtgärder för att, som han skrev, lösa den judiska frågan. Den totala lösningen av judeproblemet, skrev han. Det här är Sofia. Hon föddes i byn Szemno och var 14 år när den första judetransporten anlände till byn. Den som skulle följas av många. Hur mycket kan återspeglas i en människas ansikte av det liv hon har bakom sig? Ja, det kan man ju aldrig veta. När de här bilderna togs var Sofia 73 år gammal och hade ytterligare 1 år kvar att leva. En alldaglig gammal kvinna kan man tycka, vid ett ytligt betraktande. Men en egenhet kan man faktiskt märka då man tittar på de här bilderna. Du tänker på hennes ögon? Ja, det verkar som att hon aldrig riktigt vågar eller vill möta blicken från en annan människa. Hon ser heller aldrig rätt in i kameran. Ja, det är sant. Jag tror att hon hade vant blicken vid att vika undan. Ja, så måste det vara. Ja, jag tror att hon hade sett allt för många svåra saker. Det kan nog vara så. Ögonen hade fått uthärda allt för smärtsamma scener redan tidigt i livet. Och så hade hon fått lära sig att vara försiktig. Se bort på befallning. Ja, just det. Om Sofias tidiga uppväxt vet man inte mycket mera än att hennes familj levde under väldigt små omständigheter. Det har hon berättat för många av de människor som har lyssnat till henne under åren efter kriget. Ja, som så många andra på den polska landsbygden hade Sofias familj det svårt att skaffa mat för dagen. Pappan skötte trädgården åt en bonde. Det blev de nog inte feta på. Efter jobbet brukade min far gå ut och fiska, berättar Sofia. Judarna här i trakten brukade köpa fisk av honom till helgerna. Här omkring bodde en hel del judar. En judisk familj bodde hos oss i 3 år. De hette Rosenthal. 5 barn hade de. Hanka, Topka, Laia, Haskil och så Aron. Strax före kriget flyttade de, men bodde kvar i grannskapet. De, som alla andra judar i omgivningen, mördades.
Här i Chemno mördades de alla. Det känns svårt att tänka på det. Sofia har tvingats uppleva mycket under sin ungdomstid. Före kriget försökte hon också att bidra till familjens uppehälle. Varje möjlighet till arbete som kunde ge extra inkomst gjorde att familjen kunde få det lite drägligare. En trasig fönsterruta kunde lagas. Ett stycke kött kunde läggas i böngrytan. Och ett par skor kanske kunde få nya sulor. Men det var inte allt för ofta som sådana tillfällen gavs. Det kom inte särskilt många besökare till byn och det var ytterst få som flyttade dit. Därför tyckte man att det var väldigt spännande när man träffade på någon främling. Det kan man ju förstå. Kanske kunde man hjälpa dem till rätta på något sätt och möjligen få en slant. Sofia berättar. Inte så långt från det lilla hus i byn där vi bodde så låg en herrgård. Ett slott skulle man kunna säga. Som länge hade stått tomt. En dag när jag som vanligt hade varit ute och vaktat korna till en av bönderna i byn så kom jag förbi slottet. Så stannade jag till för jag tyckte att jag hörde röster där inifrån. Hade hon hört rätt? Ja, mörka mansröster var det. Jag blev förstås nyfiken, berättar Sofia. Jag smög mig fram till trappan för att lyssna. Och försiktigt upp för ett trappsteg för att kunna höra bättre. Örat till dörren. Som öppnades. Jag hann nätt och jämnt smita undan, säger Sofia. Det här blev hennes första kontakt med Gestapo. Men verkligen inte den sista. Gestapo inrättade nu ett huvudkvarter i Chemno. Till byn transporterades också efter några dagar ett antal arbetsjudar. Arbetsjudar kallades utsorterade judar. Sådana som föreföll att vara starka och arbetsvilliga och som därför slapp att bli omedelbart mördade. De beordrades att bygga ett staket runt slottet. Ett staket av träplankor. Det inhägnade området blev mycket stort. Jag brukade gå den vägen till fältet, berättar Sofia. En dag när jag gick där så hade tyskarna börjat att förbereda en jordkällare. Jag hade en högaffel på axeln och gick och visslade och sjöng som man kan göra när man är en ung flicka. När jag passerade jordkällaren mötte jag en Gestapoman som skrek Halt! Han sa att det var förbjudet att gå där och pekade ilsket på en tavla som aldrig hade stått där förut. Förbud att passera! Han beordrade mig att gå tillbaka och hotade att skjuta huvudet av mig. Och det var hemskt som jag upplevde det. Jag tordes inte se på honom när han gormade och röt. Jag smet iväg så snabbt jag kunde. Nästa dag kom de första judetransporterna till Chemno. De av byns invånare som bodde närmast slottet och kyrkan hade då tvingats lämna sina hem. Det hade kommit order från slottet. Gestapo stängde alla vägar och först på natten fick vi tillstånd att åka tillbaka, berättar Sofia. Det var när den första transporten judar var i förvar. För byborna blev det nu nya restriktioner. Det blev förbjudet att titta på judar. Blev man upptäckt med det så kunde man få ett skott i nacken. Gestapo-vakterna var grymma och omutliga. Men Sofia hade hittat ett säkert gömställe bakom staketet. Därifrån kunde hon se mycket av det som hände judarna utan att riskera upptäckt. För nyfiken var hon. Ja, det var hon verkligen. Vad hände? Varför skrek människorna så förfärligt? Vad gjorde de med dem? Undrade Sofia. Det hon såg gjorde henne torr i munnen av fasa. Hon fick kväljningar och blev tvungen att vända sig bort. Staketplankorna satt inte tätt, bara ungefär 20 centimeter mellan dem. Från sitt gömställe kunde Sofia se hur Gestapomännen tvingade ner judarna från lastbilar och lastvagnar och misshandlade dem. Och de skrek. Vad de skrek. Hemska skrik. Jag ville täppa till mina öron, säger Sofia. Jämt och samt hörde jag dessa fruktansvärda skrik från människor i dödsångest. Från morgonen till kvällen skrek de. Det var nog det svåraste att uthärda. Än idag kan jag höra deras skrik. Utrotningslägret i Chemno bildade mönster. Man hade ju varit så framgångsrik, tyckte man. Under perioderna från december 1941 till våren 1943 och senare mellan juni och augusti 1944
under bara några veckor mördades uppskattningsvis mellan 250 och 350 000 judar, kvinnor, män och barn i Chełmno. Det är ofattbara siffror. Ungefär lika många som idag bor i Värmland, kan du tänka dig det? Metoden att mörda var densamma under de här åren. Här fanns inget förbarmande. Här hjälpte inga böner. Här tvingades du med hugg och slag ner från lastbilsflak och godsvagnar. Du föstes in i en kall och nedsliten slottsbyggnad där skyltar och pilar på väggarna talade sitt lögnaktiga språk. Läkarmottagning. Till desinficeringen. Till badet. Att den senare pilen visade rakt ner mot en väntande gaslastbil, det visste naturligtvis ingen av dem som köade där. Nej, nazisternas tanke var att till varje pris hålla sin sjuka plan hemlig och in i det sista invaggade judiska folket i tron att allt stod rätt till. Men så var det ju minst av allt. När en transport judar kom, det brukade vara 3 fulla lastbilar samtidigt, leddes alla in till slottet och fick order om att klä av sig sina kläder och lämna allt de för övrigt hade med sig. Och fort skulle det gå. Nya leveranser väntade. De vuxna blev tvingade att lämna ifrån sig sina värdesaker. Guld, smycken och kära fotografier. Och barnen. Ja, barnen. Barnen tog man ifrån deras dockor och nallar och slängde dem i en hög. Kläderna kastades sedan ut genom ett fönster på andra sidan. Och där togs de om hand av arbetsjudar som i hopbundna vrister skulle bära kläderna hopknutna i stora balar uppför ett berg. Ett berg? Ett berg av kläder som hade bildats genom att de slängts i en djup ravin. Den ravinen fylldes snabbt igen, berättar Sofia. Från mitt gömställe bakom staketet såg jag hur dessa arma män halkade och föll. De föll. Ja, de hade bara träskor på fötterna, säger Sofia. Det var ju is och halt på vintern. Det gick inte att gå med alla dessa klädklutar och balar utan att ramla. Och så fort någon föll var Gestapo-vakterna där och slog och vrålade att de skulle snabba på. Och inne i slottet. Här får det gå undan. Se till att ordna leden. Män och kvinnor. Snabba på. Och barnen. Barnen, de skriker av rädsla hela tiden. Avklädning. Men inte barnen. Barnen vägrar. Vill inte. Det är inga bekymmer. Undan får det gå. Sådär. Nakna kroppar. Packade i kön. Kvinnor och män. Cirka 90 åt gången. Mot gaslastbilarna. Framåt. Framåt. Skynda på. In med er, era judesvin. Först gamlingarna. Sen kvinnorna. Och så resten. Kararna. Hårt packade. Och barnen. De slängdes in i den fullpackade gaslastbilen ovanpå huvudena på de vuxna. Och dörrarna slöts till. Hermetiskt. Inte en gnutta luft fick komma in. Motorn igång. Full gas. Allt detta såg Sofia. Hon hörde de instängdas desperata skrik innan avgaserna som leddes in i bilens innandöme hade verkat fullt ut. Det brukade ta 10-15 minuter. Först en stunds tomgång. Sen får bilen iväg in i skogen och fram till ett stort fält där gravarna som arbetsjudar hade grävt väntade. Allt var noga tidsberäknat. Lasten vältes ur, bilen rengjordes från urin, bajs och spyor och får tillbaka till slottet där en ny leverans väntade. Alla dog inte genast, har Sofia berättat. Var det någon som visade livstecken vid framkomsten till gravfältet så sköts han i bästa fall innan han skottades ner i massgraven. Hon berättade också om en gång när en av gasbilarna välte och människorna föll ur och ner på marken. Detta uppmärksammades av några ortsbor som ropade till de omtöcknade judarna att fort sticka därifrån. Fort, skynda! Men de orkade inte. De som inte redan var medvetslösa var förgiftade och apatiska. Också för ortsbefolkningen var naturligtvis det här en fruktansvärd tid. Alla i byn visste ju vad som hände judarna. Man visste vad det var för lastbilar, och till och med barnen visste. Men vad skulle man göra? Man fick ju inte ens titta på judarna. Man var livrädd för att drabbas av samma öde som dem.
Därför teg man sinsemellan om situationen och lät samtalen gälla helt andra saker. Skräcken hade fått säte i byn. Det var så hemskt det jag upplevde, säger Sofia. Det fanns ett berg i närheten där jag ibland låg på magen för att se vad som hände. Därifrån hade jag utsikt över fältet. Jag kunde se hur man från lastbilarna välte ner döda och halvdöda kroppar i de diken som man tvingat arbetsjudarna att gräva. Ur gravarna kom det ibland fruktansvärda skrik. De tystades oftast ned med ett skott. Under den första perioden utnyttjade man endast slottet som uppsamlingsplats. Under denna tid använde tyskarna byns intilliggande kyrka som garage. Det stod en massa tyska bilar i kyrkan, berättar Sofia. Efter något år minerades slottet och sprängdes i luften. Det var ett stort slott och efter sprängningen fanns det massor av träbitar och tegel. Och när tyskarna hade tagit allt som var av värde så fick polackerna i byn ta resten som de använde när de ville bygga. Snart var allt bortstädat och ingenting fanns kvar på den platsen där flera tusentals judar skändats, plågats och avlivats under 2 år. Men tyskarna hade nya planer för Chemno. Man förberedde ett nytt getto. Kyrkan fick under nästa period fungera som den nya uppsamlingsplatsen innan tyskarna hade byggt baracker och krematorium i skogen. Men kyrkan rymde inte lika mycket folk som slottet gjort, så köerna blev långa där utanför. När kyrkan var full så körde man de judar som stod utanför direkt till skogen. Vi hörde inte längre deras skrik, säger Sofia. Nej, de mördades ju inte i byn. Allt hände i gaslastbilarna och i skogen. Kyrkan användes senare som förvaringsplats för kläder och olika saker som judarna hade tvingats att lämna ifrån sig. Det var där utanför kyrkan som tyskarna sen brände alla de sakerna. Det luktade hemskt här i området när de brände hela tiden, säger Sofia. Det stank något förfärligt. Vid ett tillfälle, när jag kom förbi kyrkan, klättrade några av de instängda judarna upp i ett fönster och ropade till mig. Flicka lilla, vad heter det här stället? Men jag var livrädd för att svara, för det fanns Gestapo i närheten. Så jag svarade inte. Bara vände om ryggen och gick därifrån, säger Sofia. Men det hände ju också att hon visade prov på mod. Sofia berättar. En gång så var det en av tyskvakterna som ville att vi skulle hämta mat till de arbetsjudar som fanns i skogen. Men bönderna var rädda. Det var ju förbjudet att titta på judar. Folk befarade att det kunde vara bakhåll för att ha skäl att mörda oss. Men Sofia trodde den tyska vakten. Hon förstod att han var varmhjärtad och ömmade för de hårt arbetande och utsvultna männen i skogen. Så hon var med och kokade potatis och stekte lök och kom till kyrkan tillsammans med några andra bybor tidigt morgonen därpå. Vakten kom dit tillsammans med en grupp judar som tog emot maten och stoppade innanför kläderna. Sen gav de sig iväg för att ge till de andra judarna som jobbade i skogen. Tyskvakten hade berättat för henne att hon skulle lämna maten till honom när han varannan dag själv hade vakten i skogen. Ingen annan fick veta detta. Vi kom dit med mat en hel månad, berättar Sofia. Här var hon modig, men under de här åren bar hon mest på en stor, överväldigande skräck. Som hon delade med alla bybor. Skräcken för Gestapo. Hon berättar om en episod som inträffade utanför kyrkan en tidig morgon. Det var så här att när arbetsjudarna tvingades att gå igenom de tillhörigheter som samlats ihop efter de som mördats, så sorterade de kläder och föremål i olika högar. Kvinno- och manskläder, smycken och värdesaker, leksaker och dockor. En del slängdes alldeles in till staketet för kyrkan. Många mammor i byn smög sig dit om nätterna, berättar Sofia, och tog med sig leksaker till sina barn. Så fina saker hade ingen i byn sett tidigare. Det här var naturligtvis frestande också för Sofia. När jag gick förbi där så tänkte jag att nästa morgon så ska jag gå upp tidigt, säger Sofia. Innan judarna kommer med sina Gestapovakter. Då tar jag en docka med mig hem. Hur gick det då? Jag gjorde som jag bestämt. Jag tog med mig 4 vackra dockor till mina systrar och en boll till min bror. Precis när jag skulle passera porten så kom Gestapo med en ny grupp judar. Jag blev iskall av rädsla. Jag slängde ifrån mig alla leksakerna och började springa därifrån. Gestapovakten han ropade och skrek. Halt! Halt! Men jag bara sprang och sprang. Och sen hoppade jag ner i ett buskage och det var högt. Jag trodde att mitt ena ben var brutet, så ont gjorde det.
men jag klarade mig. Jag var länge rädd för att Gestapo skulle komma och hämta mig, men jag hade ju ändå inte tagit någon docka. Den polska byn Chemno fungerade som utrotningsläger ända fram till krigsslutet. När kriget tog slut var det angeläget för tyskarna att avrätta alla judar som fanns kvar i området. Det lyckades man med, så här som på ett par män som lyckades undkomma och därmed överleva. Tyskarna hade också, i god tid, sett till att utplåna spåren av det mesta som under flera års tid hade pågått i Chemno. Men allt låter sig inte utplånas. Svåra minnen låter sig inte utplånas. Inte heller ett gravfält. Det finns massor av gravar här, berättar Sofia. Gravdiken. Massgravar. Här finns också rester, mest tegelstenar av det krematorium och den benkross som användes under lägrets senare del, den så kallade kyrkoperioden. Här ska man göra utgrävningar, bland annat för att få konstaterat hur krematorium och benkross såg ut och för att eventuellt hitta flera gravar som hittills inte är kända. Och här en minnestavla, där vi som inte själva har upplevt fasorna i Chemno uppmanas att se till att något liknande detta aldrig får ske igen. Vi har en lång lista på barn som aldrig fick uppleva sin ungdom. Josef Breicha, 5 år. Josef Bulinova, 12 år. Anna Bulinova, 14 år. Jaroslava Bulinova, 11 år. Jiri Frauhau, 4 år. Karel Heima, 8 år. František Heima, 14 år. Jaroslava Hermanova, 3 år. Marie Hokova, 10 år. Vara Honzikova, 13 år. Botsena Honsekova, 13 år. Varslav Jadlika, 5 år. Vara Kovkova, 6 år. Jaroslav Kobra, 10 år. Vaslav Kobra, 6 år. Milada Koberova, 11 år. Sedenka Koberova, 8 år. Hanna Kovarovska, 5 år. Ludmila Kovarovska, 5 år. Rudolf Kubela, 4 år. Miloslav Liska, 6 år. Milada Mikova, 6 år. Vaslav Moravek, 11 år. Karel Mola.